Att säga något mer av det jag ser när jag blickar ut från Östrabo idag och försöker se lite längre än mitt öga når och försöker se vad de här konfirmanderna som övar inför sin konfirmation har för kyrka framför sig. Jag ser då en kyrka som är en plats i samhället där människovärdet står högt i kurs. En plats för solidaritet, där samtalet är fritt, dit folk går för att helas och hela, för att befrias och befria. Där byggnaderna kanske är lite avskavda, men där alla känner sig hemma. En levande gemenskap som gör skillnad i världen. En plats fylld av glädje för hela folket. Det drömmer jag om och det hoppas jag på. Jag valde ju att kalla min ämbetsberättelse för och, att de alla ska vara ett. Och det är ord från Jesu avskedsbön som jag sa för sina lärjungar. Jesus kopplar alltså enheten direkt till trosförmedlingen. Att enheten är en fråga om trovärdighet. Om ni är ett, säger Jesus, då ska världen tro. Det uttrycker också att vi har ett gemensamt uppdrag i församlingen. Ett gemensamt ansvar som förtroendevalda och som bärare utav vigningstjänsten, det vill säga biskop, diakon och präst. Och det är vår gemensamma uppgift att förmedla tro samtidigt som vi bevarar vår folkkyrkokaraktär med öppenhet för den som vill vara med utan att fråga om tro. Vi gör det idag och mycket av det gör vi bra. Men hur kan vi göra det bättre som vi gör bra idag? Och ta tillvara och vara rädda om det förtroende som vi som kyrka alltfort har. Riktningen är utåt mot världen och det är vidare som gäller. Den tro som inte blir till handling, den dör, säger Jakob i sitt brev. Jag ser när jag blickar framåt med hjälp av konfirmanderna en kyrka som bygger gemenskap, som gör skillnad både för enskilda och för världen. En utåtriktad kyrka som pekar på orättvisor och som vågar gripa in där nöden råder. En kyrka som på det sättet vågar riskera. En kyrka som vågar leva ut den utgivande kärleken som vår mästare själv gjorde. Och en kyrka som kan visa sig sårbar, precis som Kristus själv. Och som kanske vågar gå så långt i sitt utgivande för andra att den ibland ropar som Herren själv gjorde på korset: min Gud, varför har du övergivit mig? För vi är Kristi kropp. Heliga platser för Guds närvaro här och nu. Så därför så ber också jag att ni alla ska vara ett. För då ska världen tro. Tack ska ni ha. Thank you.